Hej, hej! Där ramlade tröjan. Hej, hej på er och hjärtligt välkomna till en ny video. Idag ska vi spela Forza Horizon 4. Det är så att jag har också en ny skärm. Så vi får se hur det här går. Den är betydligt större än den som jag hade förut. Jag går alltså från 27 tum till 49 tum. Så ja. Jag tänkte att vi skulle, nu ska vi se här, här är kartan. Oj. Och jag har kört upp hit med min Dodge Ram och så tänkte jag att vi skulle köra ett lite speciellt race. Vi ska tävla med tåget och jag har gjort det här en gång förut på PlayStation, tror jag det är vi har. Forza eller något sånt där. Jag kommer inte riktigt ihåg. Men det gick inte bra. Så vi får se hur det går nu. Jag känner på mig att det kommer nog inte gå särskilt bra nu heller. Ja. Och så tänkte jag också förstås. Så ska vi se. Varför? Ja. Så. Jag vill just stänga av radion för så vi inte blir men det vet inte fasen varför det inte går. Jättekonstigt. Ja. Yeah. Ja, vi gör så där då. Kan sänka den lite så. Accept. Så där då. Går det inte. Hehe. Nej. Head to head disabled. Vad händer nu då? Jaha. Det var inte det. Vi ska inte fota heller. Det här gick ju. Okay, Thomas. I've set your route to a new Horizon seasonal championship. Men jag vill inte dit. Så kanske. Wow. Så. Yes. Och vi kör solo. Och jag tror vi kommer köra en helt annan bil. Ja, precis. En sån här. Yes. Ja. Åh, gud. Får vi se hur det här går då. Det här är stressigt på riktigt. Jäklar, det var stort där. Okej, då kör vi. Så ska vi se här. Start. Ja, det här kommer inte gå bra. Yes. Jävlar. Helvete var du. Men den var bra. Oh! Jävlar. Alltså det här. Och så är det checkpoints också. Det var ju inte bra. Fan. I love pressure. Men kör då. Här är en raka typ.
kanske man kan ta igen lite. Ja, här då. Nej! Jävla tåg då. Alltså, vet de ens om att vi ska tävla mot varandra? Stackars lokförare, tänkte jag säga, men det... Tur att man vet vad man ska i alla fall. Ja. Åh, fan vad vi förlorar tid här då. Helvete. Så. Men... Var är tåget då? Jävlar. Nu då? Här, wow! Oh, yes! Shit, vad coolt. Men kör! Är det meningen att man ska... Men fan vad det sladdar! Okej, vi har kört lite mer än hälften. Man kan inte köra på rälsen heller. För det, då blir vi... Kan vi inte ta plocka checkpoints. Alltså på riktigt. Det här är ju inte snällt. Okej, 25% kvar. Oh. Här då. Så. Fan. Okej. Tompa, ta den här kurvan nu, snälla. Nej, fan. Oh, amen. Någon slags slowness-effekt, eller? Kom igen! Nej, fan, vi klarade inte. Men, nu ska jag se här. Det var inte jätte... Alltså, 3 sekunder. 3 sekunder, kära vänner, det var... Ja, det... Det är trevligt. Ja... vill ni se det stå, jag ser att det står watch replay, undrar om det är lite snyggare vinklar och sånt där, så jag gör så att jag lägger ut en separat video på just i så fall den här replayen, hur det nu blir. Så tack för att ni kollade, så syns vi i en helt annan video. Ha det bra, hej då.